Hallå allesammans och välkomna så ska ni vara till lite mer Pixelmon här på min kanal! Pokémon modet till Minecraft och i dagens avsnitt så tänker jag att vi ska eh, göra det jag sa då tidigare. Att jag ska flytta upp på berget där och göra en lite mer seriös bas så, så kommer det inte se ut så här huller om buller. Eh, jag har fixat så att det är mer sådana här svarta apelcorns här. Väldigt många är här nu. Eh, och sen är det en hel del gula också som jag, jag planterat lite mer gula. Så, jag, så då, de gör man ju då ultraball av. Eh, dubbel hög rate på att fånga Pokémons. Mm. Så det är bara de. Jag kommer ta med mig upp dit sen och ha lite grann där uppe, sen kommer jag låta det vara kvar och lite ull om buller för att jag kommer inte vara ner nere ändå och sen så har jag tillgång till alla olika typer här då. Jag läste också alla kommentarer på förra videon och lärt mig en hel del och jag ska absolut attackera Pokémons och göra dem svagare på det sättet innan jag fångar dem. Nu hade jag ju rätt så mycket tur förra gången och fick Pokémons på första försöket nästan alltid. Här är lite med Cleanstone. Det är för den nya basen. Jag tänkte att jag kan behöva det lite. För jag tänkte att jag kan köra lite så här... Eh, vad heter det? Stone bricks. Det gör man typ så här. Man lägger dem så. Sen så och så. Så. Så ska jag köra det som eh, till en början med väggar. Sen tänker jag ett trägolv så att man får lite hemkänsla. Eh, det jag ska ha där inne. Mm, det är maskiner och jag tänker att vi ska crafta en maskin idag. Eh, och det är en PC. Eh, då behöver jag glowstone och det har jag fixat massor utav här. Det gör man så och sen behöver jag lite redstone. För jag har minat lite grann också så här. Jag har fått lite diamanter så att jag har en diamant över här och en pickaxe. Så jag var att göra det för att kunna... Ja, göra portalen här som jag släckt ner nu för den lät så himla mycket jag gjorde den. Så, så det var mycket bättre att göra så. Det är typ det jag har gjort. Off-cam. Fixat de här grejerna. Så nu när jag har en sån så måste jag också ha glas och aluminiumplates. Mm, och då behöver jag sand. Jag skulle också vilja fixa en, en Pokémon jag kan flyga på som den. Men då måste jag ha en liten kraftfullare fågel eller något liknande. Det finns ju lite olika alternativ på det då. Vi ska se. Jag behöver lite sand. Det var inte mycket. Så käka denna här. Mm. Okej, okay, sand. Det var lite sand där. Men här var ännu mer här så jag kan ta lite grann. Jag behöver bara väldigt lite glas. Så behöver sex stycken tror jag. Det kan räcka. Sex stycken såna här ska jag ha. Så. Någonting mer kul här? Nej. Inget kul där. Oh, just det. nu kommer jag på det. Jag la in en, en karta också. Eh, av rekommendationer. Eh, jag minns inte vad kartan hette men, men, men det, den liksom, det blir liksom som här. Eh. Så jag ser liksom vad allting är för att i Pokémon så springer man ut mycket och äventyrar. Då blir det lättare att komma hem och så vidare när man ser ungefär vart det är. Men det är för något litet? Okej. Oh, Okej, okay. mm. okay, så det är mer för att underlätta. Så, de här ska jag smälta. Det vi lite mer mat, vi slänger in en sådan. Ehm, finns det mer mat att ta här? Nej. De här kan jag plocka upp för de ska planteras upp sen. ska jag ska bara ha dem på mig så länge. För det ska vi ha till Pokémonbollar. Och just det, vi ska fixa en automatisk... Oj, nu fick jag upp en vit. En automatisk, höll säga. Men inte helt automatisk men någorlunda automatisk Pokémon. Bollmaskin kallar den för nu. Mechanical Anvil. En mekanisk enville så jag inte behöver stå och hamra hela tiden utan att det sker... det är maskin som gör det åt mig helt enkelt. Och då behöver vi en hel del hoppers och lite... Jag har en bild från wiki ungefär hur det kan se ut. Och det ska vi mecka med där uppe. Sen, jag behöver dock slimeballs till det. Och det får man ju i Swamp. Det är där massa Pokémons som man kan döda och få slimeball Så jag måste hitta en Swamp sen. Så det... Det är ju nånting jag, jag måste göra. Så. Här var ju lite eh, sådana här. Potato. Så jag kan ta det så jag får lite mer mat. Man kan sätta upp en mycket snyggare farm. Allting här nere som ni ser här. Det är liksom nybörjar noob uppstyrning. Så är det. Ja. Så nu håller jag på med lite mer. Nu ska vi, nu ska vi göra en lite mer uppstyrd, seriös bas. Som ser lite bättre ut och som funkar lite bättre. Så. Vi ska då göra så här. Mm, 16 stycken sådana. Sen ska vi lägga en sån. Nej, det ska vi inte alls. Vi måste först fixa aluminium. Har jag lagt det någonstans här? Aluminium. 33 stycken. Nu måste vi hamra lite. Eh, men eh, faktum är att vi behöver inte så många. För att göra en pc så behöver vi 6 stycken. Eh, så att det är 6 stycken sådana här jag måste göra. Minst. Om den vill funka. Den är lite seg, därför vill man ha automatiska grejer på sån här. Eh, och det är, att vi, det är någonting vi ska fixa. Är ni klar där? Eller? Nej, där är den klar. Nu ser den ut. Då har vi Aluminium Plate. Nice. Det är sån här vi ska ha. Eh, så ska vi göra en PC, så ska vi flytta om Pokémons. Någonting och ser fram emot. Eh, så det blir nice, det blir nice. Sen kan vi göra en heal och allt sånt där också. Nu har skrivit också att man kan sova, så blir Pokémon healade och allt sånt där. Eh, och det, det funkar ju också. Uh, men ändå nej, nice så en healer, liksom så man kan snabbt springa in och heala. Uh, det kostar en diamant och jag har ju en diamant över så vi kan absolut göra en healer. Uh, vi ska se här. Så, nej det är ett slag till. Nu har vi hälften redan. Fantastiskt, vi får lite experience. Det är aldrig fel, jag vet inte vad jag ska ha XP till egentligen. Det är väl bara en, en statusgrej. Men jag tror inte vi kommer där så mycket i Pixelmon vilket fall om man inte tar för mycket falldamage kanske. Hoppar av en fågel i luften eller liknande. Gör ja, någonting dumt som sagt. Um, Okej. Okay. Nu många har jag nu? Är det fyra eller fem stycken? Jag får se efter den här. Ska jag se hur många jag har. Eh, något slag till här. Och alldeles snart nu. Nu har jag fem stycken. En till behöver jag. Mm. Sen, har jag sen kan jag krafta en PC. Uh, och Den ska sätta upp en ny basen tänker jag mig då så Så Jag ska bara lägga ut en yta där uppe hur jag vill stå upp det. så sätter jag ut den så har jag den där uppe. Så blir det helt fantastiskt. Och där någonstans var den klar och då ska vi slänga in de här på sidorna så här. Sen ska vi lägga det blocket i mitten. Vi lägger den där uppe och sen ska vi ha redstone där nere och där har vi en PC. Fantastiskt. Den behöver vi. Okej nu när vi ändå är här. Jag måste ju ha en spade. Jag märkte att jag inte hade en sådan. Eller jag kanske har en stenspade? Nej. Nah. Men jag gör en ordentlig iron-spade. Så har jag en. En ordentlig. Så. Så liksom, jag tog lite sån här eh, nether quartz när jag var där inne i nether för jag sprang förbi dem. Jag väntade om jag kommer behöva dem. Nu gjorde jag en Pickax till. Det var ju dumt. Jag tog, det var bara för att jag tog tre stycken när man behöver två. Jag ska testa här. Kan man göra en Aluminium? Oooh! Det kan man. Men ja, det ska jag inte göra för att det, jag har inte så mycket Aluminium. Uh, så. Vi ska göra en spade ska vi göra. Ingenting annat. Så. Någonting jag kan lägga in här så länge. De kan jag lägga in, de kan jag lägga in. Den är ju nästan sönder, då har jag en ny där. Diamond måste vi hålla i crafting. Så jag kan inte crafta ut massa Diamond pickaxes mer. Okej, okay, de skulle jag lagt på smält. Potatisen måste jag ju få på smält. Så då lägger vi in dem där och så gör vi så. Sen kan jag ju, behöver jag nya till, till en mer ordentlig farm sen. Men jag kan fixa dem så att de blir kokade också. Det är aldrig fel. Kolla så mycket såna här svärta jag får nu. Det är helt fantastiskt de här Ultra Ballsen. Det är ju inte de bästa. De har ni själv skrivit. Master Balls är det bästa. Då de blir det en Insta Catch. Man får Pokémonen om man kastar en Master Ball. Alltid. Det är liksom en garanti på att du får Pokémonen. Dock så går de inte att crafta, vilket typ är bra. Eller om de skulle gått och crafta, då skulle de varit extremt jobbiga att crafta. För att den pokémon är väldigt, väldigt OP. Eftersom att du garanterat får Pokémonen när du kastar den. För de kan inte rymma från en Masterball. Jag började redan med Natt. Jag kom ju inte långt. Jag skulle gjort en säng till. Nej, det skulle jag inte gjort. Jag skulle tagit med mig sängen. Vi sover och sen så tar vi med oss sängen upp till det nya stället. Sen kan vi ha en elevator ner hit om vi vill det. Sen man kan man göra massa maskiner, det är ett sjukt. Fossilgrejer och, och, och klonmaskiner och allt möjligt. Trodde inte att det fanns så mycket i, i Pixelmon, men, men det fanns det. Tydligen. Okej. Okay. När man ser stjärnorna då kan man... Nu ser jag stjärnorna så nu, nu borde jag kunna sova vilken sekund som helst. Så. Tänk så kunde man inte sova om det var en Pokémon bara Puck Pokémon nearby. Du kan inte sova. Ta bort den, jag behöver ingen sån spanpoint ändå springer massa folk där. Så kan man göra trade-grejer och en himla massa. Det är helt galet. Nu springer vi upp här. Eh, nej, vänta. Eller jo, vänta. Har jag en yxa? Det måste jag ha. Jag kommer på grejer hela tiden. Jag inte, ofta inte har en yxa. Jo, jag har en träyxa. Ah, Okej, okay. men då gör jag en ironyxa. Så att jag har det först. Eh, för att det är typ mycket bättre. Tycker jag. Håller längre och är snabbare så att jag hade två sådana och så gör vi en sådan. För att jag, jag ska ha trägolv men det blir ju planks. Eh, då blir det fyrdubblad av en wood så att... Ehm, det går rätt så snabbt att få. Eh, nu när jag bara ska ha en liten yta. Eh, nu blir jag trapped. Ser ni det? Då får vi hugga ner denna. Då får vi en wood. Tack för den. Så man kan hugga ner sådana så får man wood. Men det... Ja, vi tar ner träd istället. Det blir mycket bättre. Jag tar vi ner det trädet tar vi bort den. Så tar vi bort den här, och sen tar vi och hugger ner den här. Jag vet, inte, jag vet inte exakt hur mycket jag behöver nu men... Några stycken. Där har vi Sprues också. Hade man också kunnat ha. Det blir lite mörkare. Utan om man vill ha Sprues eller mörkare golv. För omväxling. Jag vill säga borta. Det, kanske, det hade kanske varit lite mer så här kul. Jag brukar aldrig jobba med Sprues men ja. Magic Hallå? Ska ni döda saker? De ja, är livsfarliga. Nej, nu ska vi hugga ner här. Nu högg jag en. Jag brukar alltid ställa mig på wooden längst ner. Men jag kunde hugga ner hela den. Så här. Så kommer man upp på den. Så. Så kommer ett extra bock upp. Så man, om man nu inte skulle kunna nå. Typ som på det trädet. Den här, var väldigt högt. Nu kommer två. Wood upp. Jag, jag, brukar, jag, jag vill ju hugga ner dem helt och hållet. Så svävar det inte så himla mycket i luften. Det är irriterande, eller det är fult liksom. Det gjorde man inte förr när man var ny på Minecraft. Lät man det sväva runt sådana toppar på träd. Oh, var det en Teleportish? Teleportera den? vad det för galet? Rare Pokémon kanske. Snorlax var tydligen lite rare. Ändå häftigt att redan ha fått den. Jag visste inte det men folk har sagt det till mig. Det är nice. Pikachu och det var tydligen inte så jätterare Men Snorlax var tydligen ganska rare och ganska så bra. Så det, det är nice. Så, hur många spusar har jag nu? Jag har 38. Oj oh, jäklar, hade jag så många redan? Man hade kunnat göra såna, tror, eller kan man det här? Det är 1.8. Jag vet inte om man kan göra såna tjocka sprutsträd. Som är 2x2. Två Även två. en stor fisk där. Ska vi inte röra. Åh! Oh, vänta, det är iron. Jag behöver iron till, till bases till eh, bollar. Eh, jag kanske vill springa ner hit sen så jag kan göra en ordentlig liten sån här typ, trappa. Så, så jag kan jag springa på den sen. Den måste bort. Så! Nu springer vi upp på berget för nu är jag äntligen typ redo. Notera typ. Så <laughs> ska vi se om jag kan smälla ihop någonting. Men eh, det är den här konstiga stenen. Fattar inte vad den är till för. Den är konstig. Ja. Alltså jag har också fått tips av att Charmander, den är ju starkast tydligen här vid, vid Wood. Man ska inte slåss med den så mycket i vatten. Och det är ju logiskt för den är Eld-Pokémon. Eld, av vatten slår ut eld liksom så. Det, det förstår man ju. Ja. Nu ska vi upp här. Kan vi hitta någonting kul? Jag vill däremot ha en liten mer byggyta. Det vill jag ha. Alltså det här berget var väldigt så här... Eh, Oh, massa såna kor där. Eh, det var inte så himla platt. Utan väldigt så här upp och ner. Men jag ville bo typ över det stället. Men här såg det ju hyfsat bra ut. Sen gör det inte att man har lite utkik heller. Eh, så jag tänker mig typ. upp... Vi bygger lite snabbt här. Så. så där, nånting. Så ska det då gå en massa grejer här. Och Sen ska eh, den här... Uh, Vägggrejen, den ska gå runt så här uh, Nu fuskbygger jag lite här i början men jag vill bara få ut en snabb mall. Så ska jag finlera lite sen. Så kommer den gå ut typ så här Undrar uh, om jag vill ha den längre. Typ bort... Uh, hit kanske? Det ska ju inte bli så här massivt. Jag kan ju fall göra flera våningar så blir det bättre. Men jag tror ytan jag har här nu är väldigt bra. Så jag kör på den, så ska jag bugga ner ett trädet där. Eh, nu har jag min shabbel här så jag kan rensa bort lite snabbt här. Så vi får en yta. Yta att jobba med. Eh, och nu la jag inte ut sprutan så som jag skulle göra så då ska vi ha så. Eh, jag tror jag inte la ut för många sådana här. Bara för jag hade dem i handen. Så ska vi inte lägga ut fel. Eh, för vi ville testa mörkt golv. First time ever. Nej, det är det inte. Men eh, kunde vet. Så så ska jag lägga ut dem längs hela vägen dit. Och så ska de här fortsätta. Något nu kommer det massa plankor här. Har jag inte plats till någonting? Vi slänger ut en säppling så blir det lite mer plats i inventorien. Så. Eh, jag ska absolut terraforma här så det blir snyggare med naturen. Absolut. Så. Nu har jag en början på yta. Jag sätter ut. Kan, det, kan de här försvinna nu? Vi sätter ut datorn. Jag sätter ut den där. Ska jag göra det? Ska jag göra det? Jag har gjort det. Åh! Titta så fin den var! Här har vi en sån. Nu går vi in i den. Så här är alltså mina Pokémon. Just det, en, den här... Kanske eh, jude Kanske uttalade fel men det, det är en sån här typ sten med två armar som flyger lite grann i luften. Den fångar jag under marken, off-camera innan för jag sprang förbi den. Men de andra här har jag fångat i inspelning. Eh, så, så ser det ut lite grann du klickar man typ så om man vill flytta. Jättesimpelt. Uh, just nu så kan jag lägga upp alla Pokemon Som jag inte vill ha i åtbanan så länge. En grej jag vill ha det är ju denna, den vill jag flytta dit. Snorlax och Chamander, det är liksom mina, mina, de här jag tycker är bäst. Liksom de jag vill jobba med. Så ni vet inte, den här uh, Pikachu piggaju ja. Den fågeln, den ska kunna gå och flyga på. Uh, level 16. Den utvecklas till Level 20, gör den inte det? Om man kan levla upp den lite grann. Så kanske man kan flyga på den, jag vet inte. Jag är inte alls insatt i deras liksom utvecklingar så va. Men, men, men det borde ju gå. Den är Level 31 och den är Level 17. Jag antar att den blir en Ratio den här. Om den blir Level 20 eller någonting. Uh, um, sen kanske nästa stadie är det på 40? Jag vet inte. Eller är det högsta 20? Nej. Skitsamma. Den är level 19 där. Den här är level 11. Den, den, den är min huvudpokémon. Den är min starter och jag... Den vill jag verkligen level upp faktiskt. Så är det. Okej. Okay. Eh, sängen kan vi sätta ut så länge också. Vi kan sätta den där så länge. Jag kan flytta på den sen. Jag kan flytta på allting här. Så det är ju inga konstigheter så sett va? Nej. Mm. Tar vi upp den. Så då flyttar vi dem här lite. Så så ska den, jag vet inte exakt ska vi göra den som en hel legit fyrkant okej, okay, det blir fyrkant hur jag än gör egentligen, men jag menar att den är lika lång på alla sidor, då ska den vara 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9 10, oerhört exakt 10 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9 nu har jag räknat två gånger så nu är jag helt säker, det är 10 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 är den okej okay. Åtta, nio, tio. Så. Då kör vi den så här. Uh, nu är det ett träd som är i vägen dock. Så det är bara det här också jag måste hugga ner. Det blir inget jättestort. Uh, kommer inte behövas, inte nu i början. Och jag kan göra, som sagt, fler våningar. Uh, om det skulle behövas. Så då. Uh, för att ja, det, det kan nog behövas för.. Uh, det finns en hel del grejer man kan göra. Men jag, jag ska försöka utnyttja denna ytan till max. Uh, så blir det nice faktiskt. Ja, så nu ska vi... Kan vi ta bort den? Eller vi kan låta den vara så länge kanske. Sega och ta bort. Eh, så gör jag typ så här Tar vi bort de här. Hej då med er! Ni är bara jobbiga. Men här är ett äpple dock. Det är bra. Med möt Så ska jag dra ut den också. Nu vet jag inte exakt var dörren och så här ska vara då men... Eh, någonstans ska det vara. Men nu har jag en, en yta här. Så, hur många Pokémon bollar har jag kvar? Jag har två Heavy Ball och en Great Ball. Jag vet inte om jag kan fånga någonting med det om jag skulle hitta någonting här. Det känns lite typ sådär till det. Um, men man vet aldrig. Jag, jag ser ingen... Här är inga Pokémons. Där är en Zubat. Varför är det en massa Bats här för? Där är en sån Flygish. Men... Sån har jag redan. Men okej. Okay. Oh, jag hade kunnat levla upp mina grejer lite grann. Eller någonting. Eh, tänker jag. För jag ska fixa till... Vänta, vad heter den? Jag har redan en sån. Jag har redan en sån. Det är... Eh, den här. Och Den går inte att flyga på men i nästa stadie så går det förmodligen. Förhoppningsvis. Vilken level är den? 21. Vad är det här för nånting? Och det, det är en Pikachu. Ska vi... Tro, jag kan nog inte ta den med min Charmander. Tror inte det. Ah! Vi, vi kör en sån här. Vi, vi testar liksom. Vi kör YOLO. Nej, kom. Sitt inte i trädet. Jag har redan en Pikachu så jag... Eh. Om, det går om det går till skogen här nu så kan jag fånga den. Ember. Kom igen. Missade du med din Ember? Missa inte nu. HA! Pikachu fick stryk! Ember! Haha! -ha. Fight! Ember! 213 experience! Hurray! Vi levlade 12 också! Bra! Jag vill levla upp den. Zubat. So Vad är det för någonting? Oh! Cool! Vilken level? 41! Snorlax? Det är din tur att skina. Ja, Nej, det är fel? Det ska inte vara så. Pokémon Snorlax. Det är du som ska jobba nu. Vad nu... Vad gjorde den? One-shotade Snorlax. Det är här. Det. Nej! Vänta. Det här var inte bra. Ta den så länge. Vi får, uh, vi får uh, testa fånga den då. Uh, vi börjar med Heavy Ball. Jag kan inte attackera den för den, är, den, är, den dödar allting jag har. K kunde man inte fånga den? Uh, Pokeball, Pokéball, Heavy Ball. Tim Heavy Ball. Waiting. Use Lear. Defend. Okej okay, den här verkar vara helt galen. Den, den verkar vara helt galen. Ingen aning vad det är för någonting men den one-shotar allt jag har. Jag gör allt för att springa. Den, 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 den var väldigt kraftfull. Den ska vi inte bråka med mer. Men om jag sover nu så kommer mina Pokémons full här igen. Så att Är man nära hemmet och det är natt så är det ju ganska så chill. och göra sånt där. Men den, den var väldigt kraftfull. Så att den den, den, den den får vara för sig själv nu. Helt enkelt. Nu ska vi sova bort allt det här konstiga. Läskiga grejen Så, full health. Grymt! Men det var faktiskt allt för detta avsnitt. Eh, glöm inte att gilla videon om ni tyckte det var bra. Prenumerera om ni inte gör det, så får ni det bättre än bäst. Hej då!